Idag lanserar Utrikesdepartementet 135 nya landrapporter om mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer. Årets rapporter innebär en väldigt tydlig ambitionshöjning. Det är första gången sedan år 2010 som vi täcker alla världens regioner vid ett och samma tillfälle. Och under det senaste året har vi också utsett en MR-ambassadör och vi har lämnat en skrivelse om mänskliga rättigheter till riksdagen. Tyvärr tvingas vi konstatera att det finns en negativ trend i alla regioner i världen vad gäller mänskliga rättigheter, demokrati och respekten för rättsstatens principer.